God morgon, klockan är snart 9 och vi, eller jag och vad heter det? Chloe och Robin är på väg till poolen för att ta ett morgondopp. Hailey sover, men alltså, och jag hade kunnat vänja mig vid att vakna upp så här varmt och skönt. Alltså jag får ju så mycket. Jag förstår för mamma och pappa vill vara här så mycket, för att det är ändå så härligt. Värme för kroppen är ju magiskt, och sen alla växter som mår så bra av att det är varmt. Det växer ju vackert, och det vet ju jag på min trädgård liksom. Men nu blir det morgonbad. Really, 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 really nice. Ja. Det är liksom ett limeträd. Oj, vad hände? Jag fick en sån där på mig. Aha. Är det inga öler? Jag vill faktiskt se en stor, stor ödla. Jag tror ödlarna kanske är framme. Jag sover nog. De sover nog. Ja, de sover nog. Jag ligger och närmar. Som Hailey. Mm. Kolla, Chloe, vilken hals den är, Mara. Mm. Vi tar... Men det ska bara vara inställd på rosa blå. Ja. Så, nu är vi redo. Frukosten i magen och... Jag blev så glad, för att jag trodde att jag behövde släppa med mig mobilen till datorn till stranden. Men pappa och de hade visst fixat superinternet här, så det laddade upp på en sekund. Vilket var helt fantastiskt. Men nu ska vi ta bilen till stranden och bada hela långa dagen. I sommar tar det här till en helt ny nivå. Nu kommer det stora bråket när vi ska hitta en parkeringsplats. Det kommer bli mycket än sig. Nu är det också till spansk semester, vilket resulterar i att det kommer vara väldigt mycket folk precis överallt. Den var öppen, vad bra. Har du bar mycket, Hailey, eller? Ja. Har du burit mycket? Ja. Kolla där, de ser ut som Gucci. Gucci har flyttat hit. Gucci har flyttat till Spanien. Hon bara, jag drar, svinkallt i Sverige. Gud, vad söt den var. Åh, den ligger och när ner. Alltså, det här ska ni släppa med er ner till stranden. Ja, tydligen. Jag vill bara med en sån här. Ja, men det är du och jag, men vi andra. Men varför ska du ha två sådana, Chloe? En stor och liten. Och den där kommer liksom sjunka. Det är för stora nu. Mm. Fan, det går. Valet är mycket vågor idag. Det är väldigt lurigt. Nu kommer ni typ inte höra vad jag säger, för det dånar så jäkla mycket med vågorna. Man kan ju till och med sopa. Men Hailey räddade precis livet på en man som skulle passa upp för de här vågorna. Och det gick inte. Han hjälpte honom upp, för det var väldigt enkelt. Också att hon hoppade sig själv, för jag var inte här. För jag visste att det skulle lätta upp väldigt stor det kunde ta. Men ja. Vi hade väldigt höga vågor. Det gäller att hålla järnkoll på barnen hela tiden. Nothing really matters if you're not my.
mine right here, right now. And even if the world ends, then I'll be fine, no fear, no doubt. I know a place that sneak away, leave the pain, I'll stay with you. Bravo.
Vi, jag kollar, vi är sjukt sugna på att äta paella. Som det är sotor du såg förut. Med skaldjur. Ja, det är också gott. Vi får sedan googla vilket som är den bästa i Spanien. Bästa paella är det till Torremolino. Det är killar som har min fästingbett. Man kan sova middag idag med, det är väldigt skönt. Det ska vi göra. Allihopa. Utan telefoner då? Utan mig. Hon är så trött. Lilla Chloe. Var inte detta gott? Är det 9 UV nu? Bra att du tog allting, Hailey. Och du med, Chloe. Tjuv jag bilen, så jävla gött. Ja? Vi vill åka hem, ja. Nu ska vi upp till stranden, lite poolen och bara det är så bekvämt. Ja, tänk dig som lever här. Nej. Jag ska påminna dig i vinter. Ja, när det snöar överallt. Då ska jag påminna dig. Ja. Fy bubblan. Jag och pappa Chloe tog morgondopp i morse i poolen. Det är klart som fan gjorde det eller inte. Nej. Nej, det låter så. Det var jättemysigt. Jag gör det imorgon. Så himla rediga som går och bär. Tänk vad skönt att vi inte ska gå hela vägen upp nu. Nej, den har aldrig orkat. Ska jag få något då? Det går bra. Ja. Väldigt det var speciella dyket. Ja, det var fint. Det är fint dyket. Ja. Väldigt fint. Ja, nu ska jag och har du nyckeln med dig? Jag och Raba åka till Carreforen och småhandla lite. Klockan är 26. Är det? Du ska kolla under min kjol. Snuskhömer kan vi kalla dig. Nej, men klockan 26. Vi ska försöka gå ut kanske i 9 idag. Inte riktigt så sent som igår. För det blir så himla sent när vi kom hem sen. Men det är också så här, det går inte att gå ut när det är för varmt. För att då avlider man av värmeslag. Men jag tycker nog ändå vi går åt det hållet som vi gick igår, eller? Är med? Som är kvittare. Ja. Men det är otroligt... Ja, jag gillar inte det. Jag tycker bara det är för mycket folk där. It's getting hot in here. It's getting hot in here. It's really hot in here. Men Carreforen är väl typ, vad kan det bli, 4 minuter med bil kanske? Ja. Och det är det enda som är öppet på söndagar. Det är ju väldigt mycket stängt på söndagar. Men Carreforen är open. Så dit ska vi nu. Snygga skor. Det är en skor till morfar. Jag tänkte att jag egentligen hade frukost när jag var själva. Fina skor. Ricardos. Det är ju sån här lilla korg man går med. Sovit gott. Kan ändå att du behöver ta bort det där håret. Hävligt också. Mm. Har du varit skojigt att bada i havet idag? Ja. Om du får välja mat nu då, vad är du sugen på? Mina hamburgare. Inte pasta då? Mm, jo, men då måste vi äta på stranden. Vi får se vad vi äter på stranden och också kvar. Oj. Nu är det en hand i vägen. Din unicorn-handduk har också ramlat ner. På den andra streck? Ja. Mm. Vad ska vi göra? Vi behöver få upp det. Men hur ska vi göra det? Jag tror jag vet faktiskt. Ge mig en sekund så löser jag det. Vi ger oss ut på stan. Och vi har inte riktigt bestämt om vi ska gå höger eller om vi ska gå vänster. Jag tror helt enkelt vänster är mer... Nej, men jag bara tror, men vill du gå bort till hamnen? Det kan man göra. Ja, kan vi göra.
Vi behöver leta upp ett par badtrosor till Hailey, för hon råkade visst glömma dem. Fast det var, jag kan förstå, jag trodde faktiskt att du hade med dig dem, för att det var ändå lite förvirrande. Ja, precis. Men det var också tur att du skulle med de svarta med, för de är också användbara. Men nu ska vi ju se ut, jag ska bara se till att Robin tar med sig nyckeln. För det är väldigt svårt att komma in genom de här betongdörrarna om man inte har en nyckel. Men, vi har alla sovit, vilket var jätteskönt. Och jag sa ju precis innan jag stängde av att jag kunde försöka få upp Chloes handduk som har ramlat ner till grannen. Men det kunde jag inte, för att min krok som jag tänkte använda, den funkar inte. Den var fort. Varför är det så varmt? Alltså tänk vad varmt. Vänta lite. Nej. Det lät som pappa ropade. Den här kjolen som jag har på mig. Den är kanske 5, 6, 7 år gammal. Det är inte en nocker på. Nej. Gud vad konstigt det ser ut när du ser. Ja. Really nice. Men det är Odd Molly och det är verkligen tipp topp kvalitet. Alltså den är så fin, verkligen tycker jag då. Men nu ska vi gå ut och käka och jag vet inte vad det blir att äta idag. Någonting. Yummy, yummy. Men jag måste visa Hailes klänning, den är så fin. Kan inte jag få ta en bild på er här vid det blåa fina trädet? Mm. Ja, din klänning är i alla fall väldigt, väldigt fin. Really nice. Chloe väckte jag och skulle hoppa på honom. Det skulle du väl aldrig göra, Chloe, hoppa på Hailey? Va? Hoppar du på Hailey? Nej. Nej. Skulle jag aldrig göra. Nej. Morot. Men. Bajskorv. Gärna bajskorv. Du är ingen morot. Alla kallar henne morot, säger vi. Vi sa det när vi var på flygplatsen. Att vi skulle haft så här. Det här är prata lite långsammare. Det här är orange, ja. Det här är grönt. Tada! En hibiscus i toppen. Supernice. Jag får komma en liten humla där och vill. Nej, om du kommer och rumlar så gör det så. Ja. Here comes the sun, di-di-di-di. Here comes the sun and I say it's all right. Solen kom. Jag med. The other sun is coming now. Woo! Come along, Hailey. Tack för alla applåder. Tack för alla applåder. Aj, pappa, tack för komplimangen. Kom nu, min lilla fisrumpa. Nej, så gör man inte. Oh, hon kallar mig för morot. Man behöver inte kalla något bajskorv. Vilken snygg parkering. Ja. Ingen är plats för en ruta, nästan. Ja. Jag bara undrar vad det är för ruta bredvid, för den är ju helt minimal också. Så att jag, ja. Är det Gerit? Vi är likadana. Mm. Tycker du inte det är jobbigt att du sitter åt så mycket ovanpå skiten? Helt otroligt att ni inte har bränt er idag, era små skandinaver. Jag kollar, vi gör inte det. Har du bränt dig? Hela nu, kör du? Ja, du har bränt dig lite, men det syns ju inte. Men det var ju fett. Jag har bränt min panna något här. Mm. Jag kollar, bränner något inte. Nej, nu bränner den. Jag tog bara typ 10 i ansiktet. Jag tar 50, för jag vägrar ha rinkor och allt möjligt. Jag fick i alla fall 50 plus på läppan. Ja, det var ju bra. Men man ska ha 50, men Chloe behöver fylla på. Men jag är ändå imponerad, Chloe, det är ju så skönt. Vi har ju ändå egentligen bara fyllt på smörjan en gång idag. Nej. Jo, det gjorde vi när du var blöt. Ja, jo. Så det var ju suveränt. Jag står fortfarande i korsningen med slangen. Ja, han står verkligen bra där. Inga parkeringsböter eller något. Idag är det lite ljusare, men om typ bara 3 sekunder. Det är liksom ljust, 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 kolsvart. Tycker du att det var kul idag då? När vi... Nej! När vi hoppar på alla vågor. Jag hoppas att det inte är några vågor imorgon. Nej, jag tycker faktiskt att det var jättekul. Alltså det var skitjobbigt. Och då tänkte jag så här, vi tyckte det här var jobbigt. Tänk när de här tsunamiserna och det kom i Thailand. Fy fara alltså. Då låg de inte så i som vi gjorde. Vissa gjorde det, men vissa var ju inte beredda. Ja, tänk då att de springer ändå på land och så kommer en vägg bara. Ja, det var ju lite så det kändes när det bara kommer och lägger den. Ja, och då är det här liksom inte ens, alltså det är ju inte ens 1%. Men det är ingen tsunami, det var typ... Nej, men det är klart det inte var.
Men det är helt galet vilka krafter vattnet har. Det var det jag ville komma fram till. Vi har alltid ätit tikka masala. Nej, jag vill inte gå till indiska idag. Kan vi gå till de här så man är fötterna i fiskarna? Nej. Det hade varit något. Från kärleken, den blir liksom ungefär likadan när man är på semester. Alltså, om inte han värre. Kalle är ju populär i det här landet. Det står på varenda höjd. Kalle. Ja, nu ska vi få hitta någonstans att äta och få i vätska i de här gnälliga barnen. Hola! Ska vi äta? Ja. Jag vill ha slangbälle som bara skjuter upp så. Jag menar alltså på riktigt, nej! Turn around and go out to me. Här var mycket snygga kläder. Kan vi göra det? Chloe, får jag se på din fina blomma? Och halsbandet. Och vi hittade badkroset till dig, supersnygga. Och sen så fanns det väldigt mycket fint inne i den butiken. Jag ska gå in och kika. Ska du gå in och kika? Att det finns inga barnsaker. Du kan väl gå in och kika? Det kan ju finnas något till dig, men kanske. Vill ni ha pasta eller pizza? Pasta. Nu Chloe och leka servitrisen. Fasken är det här. Varför avancerat på dig? Du vet jag nästan inte själv. Ja, säg vad, hello. Hello. Så du glömde säga vad det var. Sprit. Sprit. Får man inte provsmaka innan du fick upp? No. No. Ja, baba. Jag ska mycket glaset mig. Och jag höll med det här. Ja, det var fint. Jag tror att det kanske är lite stort, men... Alltså, jag tänker minsta storleken, va? Ja. Kolla här i dem, tror jag. Ja, den var väldigt fin. Men de här tyckte jag var stort. Ja. De är inte så här, så. Så den var jättefin, den är ju väldigt in... Det är så alla klädesparen har kuddar redan, man behöver inte ha det. Nej, det är väldigt smart. Nej, den där var finare än den där. Tycker du den var snyggare? Men du får gärna kolla vad den är. Eller vad vill du ha det? Jag vill ha papper. Peppar. Paper, hur är det paper? Nej. Hur kommer den servetten där? Men jag har ju speciellt engelskt uttal. Vad menar du paper? Och jag och Robin, vi tog gambretti. Du kunde sagt pepper. Och den är på väg. Chloe, put away your phone. Yeah. Så vill du kanske ta slut. Chloe har sitt inbrott en enda sak och vi har sagt färdig. Never going to happen, baby. What's up? This is Ariana. Och vandra vidare. Detta kallas en bortskämd unge. Vad sa vi? Curlingpappa liksom. Jag vill ha en Chanel-väska. Vart är min Grand Prix-häst? Chloe fick en plastbit i alla fall. Vad nöjd över det. En vadå? Jag kan bygga en sån till dig i träslöjden. Plastslöjden. Det skulle jag vilja säga. Teknikslöjden. Kan du gå till stranden och testa den här? Skjut upp den här så landar den på en balkong så behöver vi inte den veta. Akta, akta, akta. Pass på piss. Ja, pappa, han skämmer bort. Jag kan säga det, han står inte jag bakom, inte ett någonting. Nej, men det var, hon blev väl jätteglad. Vi går och köper glass, du och jag istället. Ja, jag blir glad om jag fick en häst också. Häst kontra en jag vill ha Alina, fast en stol. Ja, Alina i alla storlekar hade jag velat ha. Nej, inte under B-pony. Jo, tänk dig Alina som B-pony. Hade varit världens bästa B-pony. Ihop med Calypso såklart. Om de hade kunnat para sig. Ja, tänk, nu, oh my nu blir det glass.
Snyggt, Chloe! Verkligen. Jag svettar ju sönder. Ja, det är väldigt kul. Det får gå hem. Ja, det blir nice. Många vandringen hem med. Det är jätteskönt ändå. Ja. Jätteskönt. Aldrig känt så här skönt. Jag måste skriva. Så, nu är det dags att avsluta den här vloggen. Och jag har helt noll koll på om den är lång eller kort eller... Ja, men som sagt, vi filmar våra dagar, det vi gör. Det var väldigt, väldigt mycket ljud nere vid havet idag på grund av att vågorna var så aggressive. Vi får se hur det blir imorgon, men vi ska ändå ner till havet imorgon. Hailey, jag sa en sak till Chloe förut. Hur viktigt det är att vi tar upp våra kläder för att inte vi ska få myrinvasion då. Så har jag lite koll på det. Men nu så ska vi sova. Så tusen tack för att ni tittade på den här vloggen. Glöm inte att tumma upp den. Och så ses vi i nästa vlogg. Puss, puss.